Kan ni sätta blå lyset också? Nej, inte idag. Det blir snyggt på video. Det blir snyggt på video. Barnen som är små. Opa! Oj, ja. Här har vi din parkeringsböter. Det står på den hur du ska betala. Skönt. Du kan överklaga. Du slänger bara med böter. Du slänger bara med böter hela dagen runt. Ser du, du kan filma din parkering också. Så att alla får se att det är en dålig parkering. Men det är mycket bra parkering, kolla. Kolla, det är mycket bra parkering.